Jag kan ta ner låten. Men det måste vara på mina villkor, förstår du? Alltså det finns inga hot eller mot. Jag är det här för att jag hör vad du säger och jag sympatiserar med din familj, förstår du? Okej, okay, okej. Okay. Så jag vill bara inte höra något finsnack efter och sådär, förstår du? Ja, ja. Nej, okej. Okay. Är vi överens om den delen? Ja, den delen, vi är överens om. Inga konstigheter, eller hur? Det är inga konstigheter. Okej, okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja.